God morgon. Klockan är 7:15. Jag har varit uppe sen 6:30, tog mig en liten sån slabbdusch. Inget märkvärdigt. Jag skulle egentligen ha tagit som jag kallar för Tarzan-dusch. Ni som vet, ni vet vad det är. Men det är ju inte bokstavligt talat Tarzan-dusch. Det är ju tänkt ta den som jag skulle, den turkosa som jag skubbar mig på ryggen med. Skulle ha tagit den med sandlägga på golvet i duschen ett tag för den har ramlat ner. Så den har ju blivit fuktig. Så den luktar ju lite obehagligt om jag säger så. Så jag kände liksom bara då, nej. Den får vi tvätta i tvättmaskinen på 40 grader eller något. Och får den ren. Jag hade tvungen att se i köket för solen är inte framme idag. Det är faktiskt jätteskönt för jag är så övertrött så jag har så lätt för gråt. Så nu vibrerar det här. 5 minuter. Ja, 5 minuters. Påminnelse eller vad ska man kalla det för. För att hålla koll på tiden till runt 8 i alla fall. Så jag har en halvtimme på mig nu. Lite mer än en halvtimme. Så 8 måste jag gå på toaletten. Borsta tänderna. Eventuellt ta på mitt halsband om jag känner mig för det. Och sen ska jag plocka undan. Här jämt till den här situationen. Jag har i köket först tänker jag. Jag städade där igår. Jag är jättenöjd men sopor, matavfallen är på diskbänken. Den måste in i sovrummet och stänga till där och öppna upp fönstret. Eller ventilen. Så inte det börjar stinka där inne. Det stinker inte så mycket. Så jag kan ju vara i köket så stinker det inte så. Men när man är i närheten av det så stinker det. Och, ja, de ska inte in i köket. Men det är bara för min egen skull. Lite så. Och jag ska tvätta. Om inte tvättmaskinen blir inkopplad idag. Så ska jag tvätta på fredag. Nej, det ska jag inte alls göra. På söndag. Så att jag ska städa imorgon också. I sovrummet. Fast det är på bristningsgränserna. Så det är tufft nu. Det är, alltså, nej, men jag har bort natten. Redan. Jag började gråta när jag skulle börja äta frukost. Och då är jag trött. Men imorgon ska jag inte ha någon klocka. Så jag ska sova tills jag vaknar. Och sen äta frukost. Och sen ska jag bara köra. I sovrummet. Jag ska försöka bädda rent också. Det är nog, jag vill egentligen ta det som prio. Med bäddningen. Men sen är ju min tvätt. Den är ju inte så jättefräsch. Och den ligger på golvet. Så det är lite sådär. Vad börjar man med? Ha smutsiga sängkläder jämt till sortering av tvätt. Eller bädda rent först och sen ta smutstvätt på sängen. Och det är för att jag inte ska bocka mig ner för mycket. För jag har inte den styrkan i kroppen längre. Jag klagar hela tiden. Och jag har sagt tidigare, säger jag det gärna, att jag fattar inte att ni vill lyssna på det här. Jag har satt på en, eller laddat upp en musikfil på YouTube. Jag ska koppla dem. De är så jävla sköna. Men de är lite svåra att få in. Men det är bara till att kämpa och så här. Så att jag ska ställa min telefon här. Koppla lurarna. Och bara ta det som det kommer. Jag har ju lamp på klockan här. 2 minuter till godo. Så vi ses senare helt enkelt. Så får vi se vad som har hänt med tvättmaskinen. Överlag. Och jag kommer 8:30. Och jag har skickat till min gudman att jag är övertrött. Och är på, alltså jag har så lätt för gata. Är så övertrött. Alltså, ja. Så det är så. Men jag ska börja här försöka att sätta på musikfilen. Som YouTube har mixat till mig. Så det får börja random stuff idag. Det ska bara vara i bakgrunden. Det är så bra som med dessa hörlurarna. För de är inte så jättehöga. Så jag kan sätta dem. Både de som jag har runt huvudet. Och dessa är på samma nivå. Kan man nästan till säga. För att, alltså dessa var ju ändå. Vad kostar dessa? 399. Och de andra kostar 110 kronor.
Och ändå är det liksom. Det säger kanske bättre kvalitet, fine. Och sen är det ju Bluetooth. Utan sladd. Men. Ja. Jag föredrar båda två faktiskt. Men de är snarare vi har. När jag är ute. Det säger har jag bara hemma. Nu måste jag försöka komma igång här. Så kan du prata i evighet och bara få slippa och fixa. Men jag måste få göra det. Vi ses senare. Snart 10:08. Jag bara väntar på att det ska plinga på dörren när som helst. Jag vill inte det. Jag ska putsa mina glasögon. Men här är en sån liten sladdis. Så den är svår att få upp. Ja. Jag kunde inte. Oh man. Det var väldigt mycket kvar i den. Om vi sparar den lite till då. Ska jag återvända allt. Jag tog för mig skjortan. För att inte visa picklinen. Men det är så kvalmigt idag. Så jag vet inte hur det kommer att gå. Jag kommer väl slita med den. Och jag har redan. Svett jag inte till mina boobs. Så liksom. Gör inte detta med era glasögon. Använd dem. Man får till glasögonen. Men mina glasögon blir skimriga av dem. Alltså jag. Och så blir de för blöta. Så gör det ingen skillnad. Alltså liksom. Utöver. Jag hade lite fingrar på mina glasögon. Så. Min gudman ska vara här i cirka 7:45. För att ABK kan komma när som helst mellan 8:30. Det är 8:30 men man vet aldrig med dem. Och de är absolut inte sena. Om de är sena så är det hjälp. Då har det hänt något liksom. Och det var någon som ringde till mig igår när jag var på sjukhuset. Jag kände liksom att om de vill höra av sig igen så får de göra det. Jag är kanske dumdristig där men jag hade att göra i lägenheten igår. Jag kunde inte ta det samtalet också. Det gick inte. Jag fick fan prioritera dig. Ibland måste man göra det. För man. Jo, vad händer här? Jag hade med gamla dessa glasögon. Jag måste också fixa med mina nya glasögon. Nej men fan. Jag vill ha såna som. Nej jag har ju papper där. Chill. chill. Som blir mörka i solljus. Kan jag ha dessa utöver här hemma så har jag dem när jag ska gå ut. Faktiskt. Så det hade varit perfekt. Nu ska jag ju börja gå promenader. Utöver. Så nu borde jag fixa med dem med solglasögonen. Eller glasögon. Jag vet inte vad det heter. Men jag ska bara ta orken till det också. Och liksom kolla pris. Jag vet inte. Jag har ju 4. Vad jag vet. 1000. Men de kanske är snett dyrare. Men då får jag begära mer. Nej, det är någonting där. Jag måste väck. Jag måste nu göra mer så. Gnugga. Jag vet inte om det är invändet. Utvända. Det är hemskt när det är någonting i vägen. Nu så. De självtorkar lite då. Så,
ligger det plötsligt i väskan. Vi har soporna i 14 över. Nu ska hon komma, jag ska kolla. Jag tycker jag hörde hissen också. Nu när man vet att man väntar in någon. Står här på balkongen och stokar. Nej, men klockan är kvart av nu. Och min gudman ska komma. Och jag tyckte att det var en sån bil hon har kört. Ibland kör hon med sin privata. Och ibland så kör hon med jobb. Och jobbbilen, där står ju inget speciellt på den. Så jag är liksom inte... Men bilen har ställt sig i vindsjönan. Jag vet inte. Jag förstår inte den gång också. Jag är inte gratis. Det fick bara så värmeförslag. Jag har ju denna på mig också. Den är rätt varm. Men det är på grund av picklagnen. Väldigt märkligt här. Och sen är det ju lite så, vi säger kvart över, men då är hon här på parkeringen kvart över. Eller hon skulle försöka vara. Ja men gud, jävla pollen. Seriöst, jävla pollen. Ja, men väntar ni upp någon? Faktiskt. Jag måste torka av mitt huvud också. Jag vet inte hur jag ska göra med huvudsituationen. Nu sitter faktiskt kvar den där personen i bilen. Detta känns lite sådär. Åh gud vad jag svettas. Men jag är på balkongen. Men det är en sån eftersvettning också. Jag vet inte till vad jag har höll på med. Jag höll på sen frukost och det är liksom ändå en halvtimme. Lite mer än en halvtimme, för 40 minuter. Och alltså det griner på min rygg. Jag skulle behöva stå i fläkten. Alltså, vad är hon? Jag vill att hon ska vara före dem. Och nu kan de verkligen dyka upp i en random stav. Så, då är klockan 9. Min gudman har lämnat, men hon glömde min peruk. Så sa jag, var peruken? Då hade han redan gått faktiskt, någon från ABK. Och det var jättelätt. Det var faktiskt det. Och jag frågade med vattenläcka. Och han sa det. Det är ingenting vi tar för givet att ni ska klara av. Ni som bor här. Så. För man vet ju inte var det sprutar ifrån. Alltså lite så också. Så nej, men det var faktiskt. Man får ta i lite. Och fine. Men det var hur lätt som helst. Så nu ska vi bara boka in en tid till tvättmaskinen. Så kör vi nästa vecka förhoppningsvis. Min gudman kommer igen. Hon glömde min peruk som sagt. Så sa jag hatar dig. Jag hatar dig så gärna. Jag vill se den. Och så blev det lite komplikationer med möten jämte till henne. Jobbrelaterat och lunchen. Och så kunde hon kanske komma ikväll. Och det hade varit ännu bättre. För jag måste gå och lägga mig igen. Och lite så. Och vad var det mer? Så hon skulle köra fram och tillbaka lite nu. Så sa jag. Jag börjar nu älska dig igen. Så det börjar bli bättring. Och vi har beställt en nagelfil. Och en liten mini elvisp. Till
min O'boy. Så det blir bra. Bara för det så ska jag dricka O'boy nu till lunch eller till fokus nummer 2 för att kunna gå och lägga mig efter hon har varit haj. Jag hinner inte duscha emellan. Jag gör inte det. Jag skulle kunna kolla det utöver mina scheman. Jag måste börja skriva lite så. Jag har fått... jag fick ett samtal innan. Nu kommer jag försvinna lite här. Jag fick ett samtal igår på sjukhuset. Inte här, då får jag göra nya. Säger till min gudman om den har det till nästa vecka där vi går in i första i alla fall. Och den veckan har vi nu, den ska jag skriva på. Måste jag göra fler. Aj. Jag har en till faktiskt. Oh. Ja, det ringde på sjukhuset när jag satt där. Och jag ville inte svara. Jag tar på mig den här så slipper ni se min pickline. Hon ringer igen nu under tiden min gudman är här. Och börjar fråga ut mig jämt till LSS här i Kristianstad. För det löper ut nu i maj. Med min jobbrelaterat. Den sista. Men i och med min gudman var här så kunde jag inte svara på hennes frågor. För jag vill göra det i lugn och ro. Och så, så vi bokade in som på måndag. Så det måste jag skriva. Så jag ska skriva lite nu på min almanacka och harruta. Och så ska jag säga till också min gudman nu. Att... fixa med fler av dem också. Mina almanackor eller dem. Jag vet inte vad jag ska kalla det för. Men ja. När hon bara lämnar den. Så yes. Det ska bli jävligt spännande att se min peruk. Jag är så taggad. Hon kommer inom 20-30 minuter. Jag tänkte jag väntar så länge jag bara kan till att äta. Så jag skriver inplaneringen här och lite så chill. Och nu kan vi tuta och köra med tvättmaskinen utöver. Och jag hoppas att det blir nästa vecka. Faktiskt. Och det får jättegärna bli på fredag nästa vecka. Eventuellt torsdag. Nu ska vi se här. Ja, jag ska vara där torsdag klockan 11. Behandling. Och antikroppar. Så det är en lång dag på sjukhuset. Så. Ja. Yes. Hon ska kolla upp också förresten. Dammsugare som både dammsugare och svabbar. Samtidigt och en sån poleringsmaskin till duschen på grund av kalket här. Och jag sa det behöver inte vara exakt den som jag har hittat. Men den måste ha långt skaft. För jag ska inte behöva backa mig ner. För det bara irriterar mig överlag. Jag har ingenting med ryggen att göra. Det är bara liksom att man blir ju varm. Alltså ändå. Och kalket är ett helvete här. Det är ett jämnt helvete här. Faktiskt. Ja. Åh, shit på film. Shit på fritt. Jag vet inte vad jag tänker överhuvudtaget nu. Nej, inte jättemycket. Inte jättemycket. Nej, men jag skriver det. Ta-da! Nej, den jag ska äta nu alldeles strax. Men jag måste ju visa er denna. Alltså, titta så lång. Mitt hår har kommit tillbaka. Denna kommer jag ju ha hemma. När jag är färdigstädad. Då känner jag mig lite så chill. Och lite så. Jag ska spänna in den bara lite precis. Där är såna. Jo.
Jag stoppade inte in den där i dag. Mjukljus. Den jag stoppade inte in, jag bara ville prova och se hur det var. Men liksom. Det är ju denna längden jag har velat ha själv. Det är detta, denna längden jag försökte få innan jag blev cancersjuk. Så, men åh. Nej, men denna kommer jag ha hemma. Denna kommer jag verkligen ha hemma. Jag vet inte om ni, alltså, ja, det är nog det enda tråkiga med perukerna, att det är så långt fram här, så det vill lägga sig fram till. Men ser ni här? Alltså, ser ni hur lång den är där bak? Alltså, så snygg. Alltså, så snygg! Nej! Och då sparar jag den också. Det är jätterörigt här, men så sparar jag på den, så kan jag slita på denna. Alltså, hon tyckte också att det var så snygg där bak. Jag ska visa denna mamma. Jag tror att jag kommer gå ut med denna. Jag tror fan det. Jag ska ha den på nu när jag ska äta, så jag ska, eller ska spänna in den. Och så ska jag sätta på den igen. Och så ska jag ta en hårsnodd och sätta upp mitt hår. Detta får bli videon idag. Det gick bra med ABK. Inga problem där. Klockan är 10 nu, så det är perfekt. Så jag lägger mig runt vid 11:30. Det blir nu ingen lunch idag. I och med att jag äter nu. Lite så. Så, men vad tänkte jag? Jo, ja, men det gick bra med ABK som sagt. Nu är det inga problem där. Och sen fick jag min peruk. Jag och hon ska beställa från Amazon dammsugare och den till duschen. Och hon skulle skicka när hon skulle göra det. Så jag kan gå in på min bank-ID och bara liksom. För hon måste. Eller det behöver vi inte. Hon kan ju ta. Eller måste hon. Nej, men vi får ta det där, ja. Vi måste ta det där. Annars går det inte. Nej, du måste ha mitt kontokort. Och det har hon ju inte, naturligtvis. Jag ska spänna in den. Och sen ska jag sätta upp mitt hår. Och sen ska jag njuta av vad jag nu. Mellanmål-ish. Lunch. Brunch. Nu mår jag.